Karina Petersen. Slutter han så Karina. Hon är en av dem som säger gamla som är en och just kappningsen. Ja, hon är väl äldre hinnar. Så att man har gängt till andra fors och det är ju en snall tur. Det är ju en snall tur med det där. Absolut. Ja. Till hon och Shaila. Shaila är ägstna också här nere. Och godvinnaren vi tog in i 1,8,6. Shaila är nu känd fyrfors. Okej, det är hon som fyra är yngre, men hon är ägstna rättliga när jag är äldre än resten. Vi har missat några svimmare. Det ska inte kräkva bort. Att han har åtgärdat sig råd oss så var det en riktigt av de äldsta som gav oss. Så inte kom att se hela. Men tygerna är lika väl. Alltså jag ser unga som svimmar nu. Man ser allt som är lagre, men tygerna är där som. Det är ju öliga väl fyra. Kanske manglar onkel att geva på all kapping och mitten eller att geva kvara kapping. Ah, ja. Nej, det är ju förbi suveränt. Men jag är i närheten, som man sagt. Men allt annat lika så skulle det här bli gott tecken och sånt tecken för första svimmingen att du har så tonaliga svimmingar av så ungen alltså. Jo, det här vill du vara fyrträckt att det är äldre och ägstna blev efter. Eller svomo kanske vid att ta som åknar man kunde inte skipa fyrsorna. Att problem är att träna som ägstna svimmingarna till ringt att få tweet att du först att läsa. Det är ju blivit handla alla stöjlor på sig. Det är äckliga tungt att ha en vuxen person att svimma samtidigt. Men det är väl väldigt stort om det är svimma. Sådär jag för en vikna, mastersvimning eller så. Vi fick det lite bättre i det. Jag tror att jag visste svimmjärn som kom in av banan till. Jag tror inte mig att blinka om, tack för ja, här har vi tagit först blinka. Och här har vi med en detalj spelsen mitt. Och hon ska inte ge annan än max i jakten och byta om hon klarar det är bättre än hon gör en annan där. Fär hon ett sån egna meter tror jag. Ja, ja. Alltså, det är bara att veta. Brink så mycket är en underlig grein kvart och till tojer är flickvande och till tojer så följer man bara inte. Hon vajkar så långt nu utifrån upphittningen. Ja, kappen. Det följdes väl, det följdes ytla. Men hon ska börja pröva, alltså. Ja. Och som sagt, hon har ju meter själv. Ja. 42,45 sekunder. Och det är ju Tullja. Det var det jag har, det var mars, att de sätter meter. Så hon är ju stöjd till att bara inte nu är snö. Hon har bara sagt att hon skulle nytrappa att dessa kappingarna är snö. Så, hon är ju en av de unga som jag kunde säga. Ja. Och jag kan gå in av hans. Och så jag kommer till att jag tror mellan Vitalis Bensen. Här är det mellan och inte nu. Mellan Vitalis. Kvotra Kemifela är det Gail 2, Karina Petersen. Och Ivria Gail 1, Uri Ayer, Monica Biskupström. Kan jag här av hinnen komma upp och hötta mellan? Karina vann i fjör. Kvart över Jaunar. Karina ser man inte ofta kappast. Så lär dem gå sutja. Karina plejer som möjligt upp till FN. Att du är en stort tajnor, Ivor och Aventa och Aymar. Ivor och Aventa och att... Karina bara 2. Så till att vilja vi i tajnbarn. Karina bara 2 och Mälarna bara 3. Och här låg där. Det är väl det rätt avhörsta att sucha. Kossi Janar och Ivor och Tajnar Aventa. Vi tar Mälarna bara 3. Och hon är Petter framför Lanko. Inte nek, men hon är där. Faktiskt är det Katarina som finns bäst. Mälna och så Karina. Ja, vi väntar ju sen här på Karina och Katarina. Ja, att vi är fyra. Men nu lever vi om att Mälna täcker Gotland i Hesekrön. Ja, knivt, ja. Mitten där och så är det Karina och Katarina. Där är det Pora Janar, Pora Janar. Mälna kommer mal här. Och met. Frallut. Met vid 5 touchna på stund. 4-3-2, 4,5-gärs. Oj, du tog inte henne. 4-3-4-4, gamla meter, Charmelne, Vitalis Berensen, 4-3-4-5. 200 barsekund. Och så blev det alltså Katarina S. Lammahauke ur Surya Svimmefylla som blev nummer 2, medan Karina Petersen ur Fulfra Svimmefylla blev nummer 3. Karina är
nok eisne nøgt ved sinna tog, absolutt. Hun tilmelding av tog 6-3-11 og svim og 35-3-4. Det kan vel hoksa som det blir. Takk har vi Tajon Sveam i FM i fjor, just dessa kapping. Ta vann Karina Petersen, vi tog inn 6-3-16 og i den svimmer hon 6-3-18. Så. Oh, ja. Så man kan säga, hon helst stöj, tja sig. Åh, hon är orsaka med. Ja, jag hoksa ska efter. I helt hon var bara fyra, hon är bara två, ja. Hon helst stöj till Katarina som är Katarina är fan för mig om ur sådana svimmerfällan. Katarina har tillmälligat till 6-3-2 och fors och svimmer så 5-3-3 och fors. Ett sekund. Tja där. Det är nog så särmärskt. Det tror jag svimmer som har sett mig här till ikvallt och vi har en trimmer förrän att tala om som är som har teachers att ägna mig. Ja, det ser jag inte som stöj just på ett nu. Det är en äckare som är toppa. Och du är här vid åttande timekappen kvar älskar jag med ett så hött du hej på alla som har sett med ett så gott som öttes man är svåma, villig passlanda. Så det på allt sätt att vi vill ju inte kan man säga. Åttande är att tvänar bland det här. Och som vi nämnt då att han ska ju han ska svimma för mig. Ja. Det är Luka Elspa. Här är en skutje över. Ja. Hon manglar. Ja, hon manglar. Att näck bättre stöj. Så är det 100 fröj. Och det var här i Hoxa. Jag pratade inte för att svimma på spita kassan. Och jag snett vänner blandade ju annat till han. Nu får han faktiskt sitta kapping. För det är det särskilt som kommer hötta på all och 100 fröj. Det är alltid där fyra i mine, alltså Paul och Mår och Kukla fyra. Han kan svinna kört. Karri Jota Hötta någon svam kört i morgon. Och Daniel Martin Hoffsgård hever näst bästa tojina. Skulle vi nog sådär vi lycka höjersmärka handan Arne för att vi är till kappingen 100 meter fru över tåsa av om. Här är alltså höjersmärka handan i 200 blanta tjaa mannen. Silvervinnaren vi tog in i 2-2-2,5-8 ur Hanna Simmefälla, Högne Minne. Så först Magnus Jakobsson ur Hanna Simmefälla får bronsen av Sujanen, nu Högne Minne somlös ur Hanna Simmefälla får silver. Och så är det med tog in tja Paul Johansson, vi ska krönas till en guldmärkning. Och bronsen omkylda och guldvinnaren 2008 i 200 blanta tja Mondon. Vi tog in i 2-0-8,8-5, Gördist ur Suja Simmefälla, Paul Johansson. Och en FM-kapping, det är en lycka och väl ett gott steg att sätta av mig. Ja, jag svimmer en älskar svimmer i dessa kappingarna. Det är ju stora tuttningar till Sjönvarsp med landa. Det är lite det hela upp. Och man kan säga att Sjönvarsp som en dag så svimmer en ändar och är ju omgående. Det är ju kappingar alla tojna, men förr ska svimmer ju ändå ju i dessa kappingarna. Ja, för så vitt. Alltså, inte tekniskt. Man kan sätta att sitta med. Alltså, hvis onker svimmer för landmarskar... och svimmarna är en officiell tog så kan man gå sätta med en alltså det är flera av hästarna inklusive svimmaren det är för ni till dansk organsmästerskap till alltså en slags bulkakapping alltså till inklusive svimmarna och det ger sig faktiskt det är faktiskt vi alltså det är inte god nog till att kappas vid danskarna det är ju rätt spännande just av kan man säga att du har svimmar som är så hövstöj att det är för ni lammarskar och er då fullt av hatt vid danska fullt av hatt. Men det här var Gentur och Arkan 5-5, nu kör han 5-5. Det är då det som heter Paula Moore, Birgit Debs, Astrid Fordlarskar 4-5, men och Hildra Flötte som vann Janne, vann Kavare Silver alltid. Ja, han fick andra kvar Silver eller Brons och Janne. Det är helt nytt att det är svimmjärn som är då ordrar vi. Vi öde för en mån till danska stöj. Tore Kristiansen. Det är svimmjärn som du säger. Ja. En rikva unga svimmjör, som nittan äk. Nu är vi så i sig. Så här inte det där allsbalkar, 25. Men nu är det här. Vi tar en 100 meter fru som vi tar oss av. Börjar vi ta oss om Johan, Arne vi blev och vänder ena med den höjer som inte handlar. Här är det så Paul Johansson som är den kanske största favoritten. Han har ju mätt i oss i grön vid 2-3-2. Men du ser här Flöjer som Björn är. Han har ju mätt det och han svimmar en halv sekund shoulder. En nummer två som är Dalia Marsten Hofgård som är nu är bara fem mer. Så en halv sekund av månader till nek, till en halv kroppslångt. Ta bort det vid rutschlet.
Chapal, men alltså han svämjer ju Johan. Fullspelade kassan och vi såg också han sa ut, han var mål tar han kom in. Han sparkar Johan. Vi är alltså trutjer så tar trutjer så kanske så där Björn är och det är Paul Jansson som går Kari hade han åt han när matchen har gått. Och hinner Svenchit, han kunde gott också säga att han inte vann 100. Är vi inte given här kan? Ja, det är så Goyle 3, Kari hade han av 4, Daniel Marsen Hofgaard av 5 och så Paul Jansson mål av 2. Här låg där av banan. 100 meter, 4 långt där. Här är Ölja Jaune. Då är jag marsken och Paul lägger Ölja väl ut. Paul ska lägga väl ut. Så Jandis när det är Paul. Paul lägger Ölja väl ut. Här framför det. För det är så mycket fick vi till kvar vi har hört någon som är valt att säga att det är inte mycket kaffe. Paul är framför det Paul nu. Ja, Paul är framför det och det är, han ska som brukar taktiken. Han är shotare än håll trusch med Vandervois. Så han är också otroligt jant mellan Paul av Bana 3 och Paul av Bana 2. Tar du på dig, Janne, för att jag vänder sig nu? Paul är sajare. Jag nu Paul långt på 20 på att. Nu är nu tog Paul han. Paul tog han och i vänder ingenjör. Och nu är han som där kvän. Han fäller hårdstånd från. Det är matchen vi ger i Bana 5. Men det är snart. Det är snart. 2-8. Och Östne och Paula. Och till en god tur till Paul. Inte med, men och så väljer han så. Här till faktiskt lugga kött som tillmänliga tur inköta av Daja Marsten. Faktiskt nöjaktiga tillmänliga tur inköta av Marsten. Daja Marsten, det vill säga att Daja Marsten är svår med sin tur värre än sina tillmänliga tur. Och Paul är bara 2 här. Men alltså nummer 8 han är ju som väldigt här var alltså Toronto. Toronto ja. Här låter Bayer hastigt ut Pauli och Tom Marsten men där fick ich knäcka på all. Men alltså nummer 8 Paul Johansson, nummer 2 blev så Daniel Marsten Hofgaard och nummer 3 Pauli alltså som mål. Ja. För alltså vi är så blev det så Daniel Hofstad som blev nummer 4 och Kario Hattan blev nummer 5 och så Bjarne M. Petersen nummer 6. Det är Altrich Linka Pinner. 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 Krav till in till FF och jag tycker kampen går. Alltså hvis han svimmer och svimmer så är han klara bronxnål och i grejen till krav. Det får jag ha varit av stöj. Så är man en hackre stöj efter som är. Och det är när vi tog ju när det gör. Man är simpelt en talv vi tog ju. Silvernål är ännu bättre. Det här platt är väl omlaj all landslig stöj. Man var en all landslig nyning. Och Gottnål är exklusiv. Helt exklusiv. Petri Heijen, Hansen, John Hansen, John Hansen, Hestøy, Tornenø. Du er snakkvært med ut i at du er med. Vent nu er snakkvært ute. På grund av Sura Summefella og Elspå. Du har gjort det, du måned og Elspå, og du er på all. Møte av Klara. Godt mann. Jeg håper ikke jeg har glemt. Det er mulig om Sura Grasse Elspå Klara. Vi skal vite. Og Sura Kari og Høttan som er bare ikke oppe han fyrer. Tack just nu så tjänar vi ut Melna vid Hans Bernsen och så vidare att få gott lärs mest chef för inte minst för Mehti och hon sagt det och han tror Rinko ja Vittara har en för oss att när för att han har hejst med sig ice till kampen nummer 12 och här har vi tre tjänstgärare Kapping nummer 12, till han kapping som vi just såg. Daniel Martin Hofgaard och Paul Johansson. Och Mattias Reijer och Heiersmärs. Och då går efter Pesa Heiersmärs handarna. Så är det då tvär stafetter efter. 4-400 fru i tja kvinnon och 4-400 blanta tja mannen. Ja, här är det alltid spännande om alltså Trobleichen är ofta och jag näcker fällan nästan fax nästan kroniskt där man inte hever till fyra som gör det. Han hever trutja eller två i den här. Det tack tack så ringa till dem. Här kommer det ju säkert på att vinna. Här har jag Marsten och Paul.
som goa svimjar och så hade några yngre svimjar som är goa men, ja. Men det är alluga vajt till i och i mån till flöms som kunde få svar med upp i himlen han var under tända och fedra så det är Jakobsen svam och gör fast äldre svimjar allt äldre svimjar det är som bara show av dem i Ulysa Kappengren ganska öjstigt kan man se igen. Silvervinnare 2008, vi tog 3,6 Daniel Martin Hoffgård. Daniel Martin Hoffgård, 3,7 Silvervinnare 2,7 Och han är till Assaus och Paulus. Och så har vi guldvinnare 2,7 Vi tog 3,8 Paul Johansson. Paul Johansson. Jag vet inte om. Vad vet jag vad det var där för kraft? Jag vet inte om äldre svimmar det där kan man säga att hade det. Resten. Jag fortalde ju att Jutta Thomsen ger det och säger till en sak nu och att det var inte därför var en sak och tja så det svimmar fälla men alltså jag vet inte. Ett eller onkels lunch eller det kan jag inte komma förbi här uppe i den sjön. Så luktest. Jag hade Jutta Thomsen. Här var vi ett stafettsällan. Vi har unga stafettsela här. Vi må bara bo i spänning kämmer i resten. Jag ser inte hur det är för ett lopp. Kan vi ta vi verkligen för en utgångsledning? Nej, och domarna borde veta att jag får en segel in. Felen går man som rea god. Det är ju en spurning om taktikkaisna. Så är snur man i tvärs möjliga jaunar. Hvor läggt och harst ut eller näka till bäst visu i Hvis det nægget er fisk finner det ut at det er sant i 18-4, du tar for sant ikke av vennerne kan ikke si at et eller annet. Han må svimme gjerne kjolver. Nei, men hver det skulle satsa og hver det største lin, ikke hver en lin kommer. Du får sant at du kan ikke skifte om. Et eller annet faktisk blir en av i mellom, en riktig bekant. Det er vi største. Så jeg kan ikke bli her, typisk, her om deg, ta på det videre. Jag har fått en FM att jag vill att stafetterna skulle in i åren. Och så kräckade jag domaren på det. Jag kräckade alltså inte. Kastade in, allt är klart. Så har jag lyckats som avgörst. Jag startade att kasta fötterna. Man får inte brått på rappfinsen och näka. Jag kan inte se att jag ska färd upp fisk. Det slår. Jag kommer så att jag får era lejen i ett. Jag fyra sig. Det är ju sex smällda i tid. Det är det sex lia. Och Jutta Thomsen är vid Soria Summefälla. Så där är du klar favoritter. Och där sett... Ja, här är något som jag syns flötjas lite. Vi har två försmed och ges ner. Vi har ett försmed och till något... Jag har inte kommit för. Vi har ett försmed när man börjar tälja upp, skriva nyer. Skrasheta metni tja felo. Hvordan kjøtta fela svimur. Hva er det beste fela i landet? Vi tog til FM er det alltid bare, det kan ikke blanda stafettene. Og trobla ikke vært her et landslig. Hva er for landslig for omkring? Så faktisk tids den beste for en fela. Hva er vi blitt under bedre? Så var det alltid landslig som 8 meter. Så nu skrasset man 2 meter, 2 først meter. Man har jo eismet fela i, eller det beste fela i, og så har man landslig. Och då är det vid här på att det här var två meter. Jag hittar efter. Och det ena meter, det har sett ett förra svimmefälla. Och det är sannsynligtvis akkurat dessa gentna som är det. Bara inte svunt här. Det var sagt i fjol här. Ja. 4-0-4. 4 minuter, 4 sekunder, 24 sekunder av fast där. Och landslige. Ja, för jag visar månen. Så har vi landslige. Det här väljer jag metet som det har sett jag råt oss. Som är under föran mot. Det här som är föran mot på i dessa där. Och det här välja med att är under föran mot. Trotsar, nu tjallt trots. Föran av fems. Det här var ju så suverän och gott. Svimmikvinnen är råd oss. Det här är nettopp akkurat. Och under föran mot. Allt det här. Älskar, mörskor. Det här var ju sägljande efter det utgivet. Åttan dörra svimmikvinnen och råd oss. Så är det där Paula Össersson mål. Och fjärde svimmikvinnen. Kajla var det. Gjort det vi har sagt att säga som är i 6 månader. Ivriga 5 är det Ejer, Ejer
Cecilia Esterdal. Ja, Metia Rotos, det var Kjæla Middelgærene, Mona Simonsen, Jutta Thomsen og Elspa Mørskøre. Men det här mötet som Ternor var sagt hans röjnet här på. Jag tycker inte att klara om att få mot det här. Men till er och Tamaro, Mona Simonsen, Kjæla Middelgærene, Anna Katrina Esterberg och Jutta Thomsen. Och är... Ivi stod ju om Anna Katrina. Ja, det var en liten rätting i... Det var en liten rätting här. Det har varit svimhjärnor, svimteam, Soroy. Helena, Sävarstöd. Hon svimmer fyra. Fyra, eller fyra, Anna Katrina. Anna Katrina svimmer sju här. Så det är inte helt den sämsta festen som vi fjör. Så är det Helena, Sävarstöd. Så är det Jutta Thomsen och Mona Simonsen. Alltså... Kjæla, Helena, Jutta och vi tar det här är ju Brödingar kanske. Att det var ju så där med Kjæla och de Brödingar. Ja. Så för där. Så det svimmer fälla. Har vi sett Kjæla till som jag först till ju. Hon vann 100 fru Johanne. Ta att så var framan fyra och ta att så vinna framan ifrån att det är nog på grund av Helena är öliga god, men hon är ästen, och här som för någon, kanske att han var inte lin till Soria svimmfälla. En yngre svimmjär som du nådde sig in, till du hever inte fullt av att han är äldre. Jag tror att jag vet igen också, ja, det blir lite flöjlig av svimmjärn. Här vänder jag där först för. Ja, Helena är 45 år, det vill säga hon är kvart 16 år här omlaget. Jag tror att jag vill såra svimmefälla är då först där. Kjæla, hon ska simpelthen få en ordentlig forspring så att det här var något att tacka av. Det här är det galt för jag är såra svimmefälla. För jag tror att jag väntar nu. Här väntar det. Så är det flöjde som är det jaunare. Så ser det där Helena in nu. Typiska taktiker. Tog jag så såg jag det kamonen. Där på som att han att här skulle ufattla att Helena skulle dragna. Så här var det tvär svimmar ett till hålla det inna. Så lyckas så ser det så sitter man upp. Och här är alltså jag kan säga som vänjer, visst man var nöjd till att svimma själv som vänjer så lejer man sig ofta som nummer 2. Det är så dejligt oförpliktande. Man är inte den som startar. Du har två och du har två backup. Ja, det är inte mycket fel att vi tappade eller så där, så. Det totala satsen vill du vilja sätta Helena sist, visst var öliga jämnt. Och så har hon börjat svimma för löven, men det är öliga kjält att du svimmar inte. Man förbinder ofta med tapp vid den sista svimmaren, va? Just då, det är ju vikommandet som nästa senaste för er vikanten. Så här är det alltså svimmefälla nummer 2 och nummer 3 är fullföra svimmefälla. Det har sett Jotto som visst nog så är hon inte svimmet till FN så är hon nog inte i superform. Så hon är väsnig, hon är snäll pickar oss under vajk och är snäll. Och så är vi John vurderat till att varska måna. Hon kan ödeförst sättas upp. Den fjärde svimmaren är gärna svimmare som är inte temperamentssvimmare. Alltså så kan... Nej, detta skulle vi inte tappa eller så läst. Och så... Här du kan köra och sätta på sugarna. Ja. Det här halta att hörn. Sura som för Danmark har hand av sig för Danmark 2 och för sig för Danmark 3. Det här stäckte just där sin dörr. Det är fram i Sky 2. Jag vet inte, hur är det här? Svimteam Sura i 28. Så det är det halva semifera. Och jag är fyra, en av fyra semifera. Vi är inte så länge med till dig. Nej. Har det nämligen släckt så länge med till dig. Han hamnar som överfällar Gerna kan visa våra hundra. Det är Lisbeth som ordentligt håller in av Jotto. Jotto är faktiskt släckt väl fyra. Tullevois. Månaren dragnar. Vi får stå sedan ut här för att vänta. Här väntar där. Men så är det Måna i målet Dagmar. Och här man Måna för att vinna. Men Lisbeth har gjort sig gott arbete här. Nu går Sjus. Så är det där så stort. Så för sjuka simmare så för simmarna och hamna simmarna. Att man väl gör det så för simmarna. Att det är kanske helt den här kvart här inne tror. Ja. Men folk från simmarna så drackna väl att tror att det här var ju också tätt upp jontor. Och att det är fem. Det ser ut att det är ju så för att se att man får göra det.
Men la så här vi den gröja sig gör till för att. Här bröt det sånt. Och månaden är mycket här i Kjältor. Med den sådär som fälla och han har fälla. Han har sjukt fälla och han har i varann nu. Ja, börja nu. Vi kan nu ta akt mig. Vi får så tjena han. Han tar vänta. Han tar vänta. Av honom. Men alltså, Mona är, hon svimmar 800, hon är 800 plus en special. Hon tror att det är inte en avstånd. Hon stäcker henne. Alltså, hon blir inte mål i 100 meter. Och så kan hon drack nej och nattor. Han har väl spräller och så. Hon drack nej och nattor. Här blir det högst grad stora sommarfälla. 4-20-11. 4-20, det är inte nöker. Fantastiskt. Så här småter 4-0-4 i fjol. Men det var sagt han stod i att ja, för det första att jag måste bruka en yngre svimmare och så att Jota inte är helt i topp i lötena. Nummer två kom så handlar som vi fyller mal och nummer tre är fortfarande som vi fyller och här kom så hit som vi fyller i Solsvim Gentern. Solsvim Gentern. Finn, det var Eier. Och Eier 6, eller Flott 8. Men inte näka som händer om näka före smet, men alldeles en grej att säga till Sura Summefälla, ja. Nådvis, Anna Summefälla. Alltså så nämnt så jag som vill ha hit hina 4-20-11, Hauna som vill ha 4-12-6-3 och Fulfra som vill ha 4-21-6-2. Det här drackna hon också väl, där hänger ut där först då två svimhjärnor men så drackna hon där. Och Lökos, så har vi kommit till senast då, Kapping, i kväll. Och nu var det ont. Alltså han har svimfällt ju över för det första svimde i morgon. Hade ju en bonus final. Det är det är berörda preka vad man häver snäckvar vuxna svimmare eller att de äldre tror jag. Ja, vi hade tävling för att ha hejsmässigt. Vi så där var ju snön nick mot gentna ju han. Vi för att ha hejsmässigt kampen på sätta. Det var också. Så var det så höjersmärsen i handdagen. Man vill gärna avgröja kvinnestafetterna och är det man för ont ur mansstafetterna. Det här var nog svimmigheten där och svimmigheten som görs nummer ett. Tackar det höjersmärsen nu? Det tackar höjersmärsen först, säger stadionspeakaren. Ja. Man vill nog avgröja hessa kappingsna håll först. Men därför har vi rakt varje lött nu och tar Gia sig klara till det här. Det är ju hela 16 timmar som ska loppa skammen. Jag lär 12, 4 tabell, någon som är bra sig. Och då går hit av det tojene, så är halvdata det väl tojene. Du kan inte öjla väl, du kan inte stötcher, du kan inte öjla glatt, du kan inte stötcher du. Nej, det kan inte öjla. Väl fyrröka, må man säga. Ja. Och nu har vi sett och glatt på en av de live-timings-skärmen. Jag har annan tumma och jag skulle inte sluta brygga och näga tusch på. Oj, bänken på den borre. Här har vi ett gott samband här, Jocko Nedlevor. Som har vännande är det ett gott samband ut till Jatikon som hittar oss nu. Timmasian är alltså www.livetiming.dk.se livetiming.dk.se Färje, Ricka. Då är det så vi att köra sig klara här. Jag tror att fjällen som har vunnit i kvinnestavettning är alltså som nämnt
Soria som är fylla, Honda som är fylla och Fofra som är fylla. Och här är det svimhjärnor, bronsvinnärnor ur Fofra som är fylla. Vi tog in 4, 21, 26. Det var Karina Petersen, Hildur af Flötte, Paula Össersson Mår och Kirsten S. Rasmussen. Att så där fyra gentlemen ur fullfärd som Paul Siskason från Mary Simpson band och han på smash nu. Vi fyra från där Frui Chuck Vinnon. Jag råkar så imisk kan det vara. Förska meter. Nu nämnde du Johan i Rero. I Rero 2 meter. Och fyra fäll och för lastning. Men förska meter för fäll och. Det här blev alltså sagt. Och Jesse Kapping i fjol. Björk Selay. 4-0-4. Gudrun Holm Jakobsen. Ja. Lisbeth L. Johansen. Och det här har vi varit bättre än. Det här suttar vi att han har. Det är så långt nästa Kapping. Vi suttar till landslig barnförn. Alltså. Titata blir ordentligt att invikla här. Att man har valt att göra så att det är felen, det skulle lycka att slå att det gamla landstidsmötet. Alltså, man tar man fel från alltså, det är så svårt att finna det om nu HS och i 1993 eller ett eller annat sådant svärmskjoltar, ja. Så ser man att det är att landstidsmötet testar inte som möte i banan för dem. Och så ska man i banan för dem slå att det. Så nu tar det drängsna, så suttar vi till att det första, ordentliga första möte till er. Till landslig av Ötjallegna Råto. Svimteam Soroim. Först ska möta Tjafela. Eisen i landslig av Ötjallegna och Gornsjö. Helena Savarstötter och Shaila Medigallanar. Det är ordentligt pent på henne. Det är akkurat nu. Man har börjat berätt. Kanske kan det råta upp i det. Ja, förhoppningsvis är det onker som... Nej, jag vant inte det. Jag har inte snäga fel där hela tiden här. Fyra goar. Det är så att det här var ute och käpsar spelare. Det var ganska trobult. Jag vet inte om jag skriver lite efter svimjaron. Att få det här dyrt. Det är imensk och fel runt. Det är så att hvis du inte har svår med något, det är näck som går hos de hästa. Och hvis du inte har svår med för näka fel, så kanske det kostar blod. Fyra och ett annat fel. Så är det att flyra marsnäin. Jag syns inte ännu kastningarna. Vi har inte några sådana äggslut vid licensen och så förställt. Det är bara... Så det här kunde gott komma en in ner som vi annars inte har sett till lunch. Ett en vänjar. Men du kan inte köpa den i Nyttland, ikall du kan va? En danskare, jo. En danskare? Ja. Det kastar gott. Det är det här trotläggen vi... Vi är i kärnföringen. Ja, och här så...